Han ångrar sig redan att han kom hit. Tvåa i Sverige på SM förra året. Jag har varit lite av de tyngre. Varför kör skiten i dig? Frågan är då om du skulle ge ett bra tips till en nybörjare på gymmet. Hej allihop, det är Big Haki här. Jag heter Haki Sechiri, är en kroppsbyggare boende i Varberg. Jag är 33 år gammal. Jag har tävlat sedan 2014, gjorde jag min debut. Och placerat som bäst som tvåa i Sverige på SM förra året. Och idag ska ni få hänga med på under ett pass alla Haki, om man säger så. Så att ni får bli med här och så hoppas jag att ni gillar det ni ser. Vi ska börja med tre snabba frågor här med Haki då. Så första frågan är, vad jobbar du med? Just nu är jag permitterad, men jag jobbar annars på ett företag som heter Unident utanför Varberg. Hur länge har du tränat? Vi pratade lite om det innan, men seriöst så är det väl en 7-8 år i byggningsfas då. Och sen, vad är ditt PB i bänkpress? 220 gånger 2 tror jag. Jag tror det finns en video på Instagram också. Vad ska vi börja med att köra idag då? Vi kommer köra rygg, baksida axlar och traps. Vi kommer följa med på ett av mina aktuella träningspass. Nu har jag valt lite av de tyngre. Varför kör skiten i dig? Vi kommer börja värma upp lite med hammer grip chins. Och så när vi har fått lite blod i ryggen och känner att vi är redo så startar vi därifrån. Så, nu är vi klara med första övningen. Och jag börjar bli lite varm. Jag vet inte, han var lite starkare än mig på denna. Så vi ska, egentligen skulle vi kört sälerod, men vi har inte den möjligheten här. Då det inte finns en sån bänk, eller vi kan inte bygga den heller. Så vi kommer köra på hantelroddar lutande på en bänk. Och så kommer vi lägga till ett eller två set beroende på hur den känns. Och då är det samma tänk här. Vi ska ha en vikt där vi klarar av x antal reps där det står. Och sen ska vi försöka faila på nästa då. Det är schemat av där, är det något du har fått eller vad är det? Det är Jonathan Fogelberg från Team GF som är min huvudcoach, och det är han som lägger upp alla mina scheman. Var från cardio till mat till träning, och mina scheman är uppdelade i tre faser inför en diet där vi har fas 1, fas 2 och fas 3, och just nu befinner vi oss i fas 1 och vi precis har börjat dieta, så det är det är hans tänk och det är hans pluggeri som han skickar till mig och jag måste utföra. Så det är ungefär lite, ganska mycket ångestfyllda pass. Men man blir bättre, man blir större av dem. Du ändrade med, satte den då, om man frågar. Jag vill ha ännu mer lutning. Alltså jag vill göra den lite sälrodd liknande. Okej. Så att jag bara höjde upp den lägsta delen. Så att det lutar lite mer än att det blir, annars kan det lätt bli en övning där du involverar rapsen i form av shrugs. Och det vill vi inte ha, utan vi vill fortfarande att det ska vara en roddövning. Och med den så bygger vi lite tjockare rygg. Nu är vi inne på tredje övningen. Och här är ett restset set igen. Som jag sa innan så innebär det att det blir tre set med 20 sekunders vila emellan. Det första setet ska vara en vikt anpassad för att exakt klara 12 repetitioner. Och då är det stångrodd vi ska jobba med här.
Här också, som alla andra, utförande går liksom före antal reps, såklart, alltid. Så är det för tungt, då får man svälja stoltheten och sänka vikten och göra om och göra rätt. Så får ni följa med och se hur det ser ut. Mami, don't me wanna peace, baby come hit. Benny Malti Street och jag vet att jag är weak. Så fort jag kommit in, jag ser det på din blick. Din kille han är wack, hon är villig att checka in. Hon är villig att checka in, hon är villig in. Hon vill komma in, hon vill in. Hon är villig att checka in, hon är villig in. Hon vill komma in, hon vill in. Gary hon är top 10. Trivs bäst när hon topless. Fram och tillbaka mellan hotels. Ingen stress för att råka ut för drogtest. Ingen ångest när jag vaknar upp. Gusen är fången men Benny fångar bara bugg. Allt är lugnt in i labbet där vi skapar guld. Allt är flum om du shabbel, du får tejpa mun. Så kom hit. Förra övningen som vi hoppade över för att vara lite för heta i gröten var simpla smala latsdrag. Där vi bara skulle köra vanliga set med ett antal på 12-15. Återigen, strikt utförande är superviktigt för mig. Nu står vi på smala roddrag. Vi kommer köra den via ett set som heter 6x4, eller ett träningssätt som heter 6x4, vilket innebär att du kör 6 set med 4 repetitioner och vilar i det här fallet 10 sekunder emellan. Men du ska ändå addera en vikt vid start som du egentligen hade klarat 12 stycken med. Så att detta är en tung övning, även om man tänker att det är bara 4, det är bara 10 sekunder du vilar. Alltså när du kommer till fjärde setet, då börjar du ångra dig för att du laddade på liksom. Så. Är du taggad? Jo, men det är kul att ta sådana tid. Han ångrar sig redan att han kom hit. Sista ryggövningen då. Precis. Och då kör vi maskinroddar. Och vi kommer köra den här också i form av 6x4. Men här vilar vi inte 10 sekunder emellan, utan vi kör höger-vänster. Så att vi hela tiden är igång. Så att när höger jobbar så vilar vänster och så vidare. Och så samma sak är att man har i tanken en vikt som man egentligen hade kunnat klara av 12 stycken. På ett sätt. Så vi gör inte som du gjorde. Men det är lätt att missuppfatta om man inte har kört. Och nu är vi klara med maskinrodden. Vi är klara med ryggen. Vi gjorde en övning mer än vad vi skulle. Det är bara för du tycker det är så jävla kul. Så nu ska vi köra baksida axlar. Vi kör dem i 2 övningar. Det kommer vara en restsetövning och en 6x4. Vi ska krossa armarna och jobba med baksidan. Restset kommer vi köra, vilket innebär att vi kör 12 set. Vi har en vikt anpassad för att klara 12 reps. Förlåt. Och sen så vilar vi 20 sekunder, kör nästa till fail. Och då gäller det att man är ärlig mot sig själv och adderar en vikt som du inte ska klara av på set nummer 2, göra 14 exempelvis, utan att det blir till fail, och fail kanske landar runt 8-10. Vila 20 sekunder, kör tredje setet, och då ska det också vara runt 6-8 som du ska klara av i rätt utförande. Det är inget slängande och flängande. Det kanske du har märkt nu att jag är väldigt noga med det. Ja, rätt form ska det vara. Så vi kör igång här, så ser vi var vi landar.
Okej, vi skulle köra omvänd pekdäck som sista övningen på baksida axlar. Den är såklart upptagen och det var folk i kö, så vi byter och kör en annan variant av baksida axlar. Man får göra så ibland, vissa saker är upptagna. Så att ni blir med på det där också. Och samma sak här, så är utförande regel nummer ett. Nu är vi då vid sista övningen på hela passet. Det kommer bli shrugs. Vi ska pumpa lite traps. De har varit med egentligen lite passivt under hela passet. Så vi kommer köra tre set och klämma åt ordentligt i form av väldigt mycket kontakt där också. Sen är vi klara med passet där. För min del så kommer det bli lite cardio, men jag tror Filip slipper det. Okej, så där, nu är vi klara med dagens pass då. Det var ett riktigt bra köttapass. Gött med lite nya övningar och ja, men det var nice helt enkelt. Så jag tänker så här, att vi ska avsluta med tre frågor nu. Så första frågan kommer vara så här. Hacke, du har ju tävlat en hel del och har tävlat i SM. Så min fråga till dig är då, vilket är det bästa tipset du skulle ge till någon som ska börja tävla? Det jag hade gjort annorlunda själv från när jag började är att jag hade jättegärna kontaktat någon kund inom det och lagt ordentlig tid på en off-season innan jag ska göra en diet. Och det som underlättat för mig från då till nu är sponsorerna som jag har bakom. Jag har GF Supplements som är ett kosttillskottföretag som stöttar mig med allt jag behöver bakom. Jag har Varbergs massageterapi som är Jan som är nere och masserar och underhåller hela min kropp. Sen har jag Hell's Burger. Det är klart man måste ha en hamburgarsponsor. Och även massagepistol i Stockholm som är en handburen maskin där du kan behandla dig själv. Och det här året har jag nog utvecklats som mest någon gång i karriären. Och det är mycket tack vare dem och jag tackar dem även nu. Och sen du har en kod också va? Som man kan använda? Man kan använda Big Hacky i alla deras hemsidor. Vi har gjort koden så att det inte blir olika, utan Big Hacky kommer ge er olika procent beroende på vilken hemsida ni är inne på. Men ni sparar helt klart pengar på om ni använder koden och supportar mig i det. Den andra frågan är då om du skulle ge ett bra tips till en nybörjare på gymmet och sen om du skulle ge ett bra tips till någon som har gymmat lite längre, typ 5 plus år. Vad skulle det vara då? Till en nybörjare så skulle jag nog alltså fortfarande förhålla mig till att lära dig övningarna i form av att man kanske först bekanta sig med maskiner, sen vill man såklart sätta personliga bästan och jämföra sig med polare, vilket jag tycker är ganska dumt, för det är där skadorna kommer och det är först när man skadar sig som man lär sig att träna smart. Så att jag skulle nog säga att man inte blir så där viktkåt, utan att man har en struktur och plan med varför man gör det man gör. Till någon som har tränat lite längre är ju kanske att inte stanna kvar vid samma vikter, göra samma sak dag ut dag in, utan att man hela tiden jagar den känslan att vara slagen av övningarna, förstår du vad jag menar? Så att man hela tiden aimar efter att vara bättre gång efter gång, för det kan vara lite utdraget och tjatigt om man har hållit på med samma övningar, samma vikter och man känner att man kommer inte vidare någonstans. Så då gäller det att man gör något annat för att pusha det lite. Här då, och avslutande fråga här då. Först vill jag säga tack för passet och tack för att du vill ställa upp på det här, riktigt kul. Och avslutande frågan är så här, vem skulle du vilja att jag tränar med härnäst? Tack själv Filip, det var riktigt kul. Härnäst, alltså det som dyker upp är du kanske ska
tränar med en tjej som heter Gabriel Lindfors, om du vet om det. Det är en som har varit med i gamet ett tag, har gjort ett par tävlingar, har ett par fina placeringar och kanske en av de bästa fysikerna på en tjej som jag har sett. Och är väldigt, väldigt ödmjuk person. Och sen så har vi en annan tjej då, kontra Gabby, som är helt nybörjare inom tävlandet. Skulle gjort sin debut det här året, men det blev inställt på grund av rådande situationer. Hon heter Hanna Gärdemark och är också en vän. Och jag tror det blir en bra blandning i det, då man får med de här känslorna när man gör det här för första gången liksom, än att man har gjort det flera gånger. Då glömmer man av lite hur det var första gången. Så jag tror de skulle vara väldigt intressanta personer att ha med. Och jag tackar dig för jag fick vara med. Ja, tack själv. Hoppas du led ordentligt.